är att man ska berätta om Gud. Att man ska be, läsa Bibeln och hjälpas åt och tycka om Gud och alla på jorden. Här är det en människa och en spricka. Sen kommer det himlen. För att människan gör fel och med Jesus kan aldrig göra fel. Jesus stod på korset för våran skull. För han ville ta alla synder och förlåta dem. Också så att vi fick hans blod och hans kropp. Sen så tog de ner Jesus och la honom i en grav. Här är Jesus, han hade skickat en ängel som hade skulle öppna, ta bort stenen framför honom. Och då så fick han, så att han kunde komma ut. Och sen kunde han berätta för alla att han hade uppstått. Och när man tror ganska mycket på Jesus, då så kan det finnas som en väg. Då kan man komma upp till Jesus. Det var den enda vägen som finns upp till Jesus. Och här är att den bra där man kan komma upp att hjälpas åt här. Här är att man kan komma upp till himlen eller till den dåliga platsen.